Idag ska jag prata lite om Helium Vote. Det är ett system som Helium har där man kan få som användare vara med att rösta för eller emot uppdateringar och förslag som har inkommit om de ska implementeras eller inte i Helium. Och just nu så ligger det första skarpa förslaget på Helium Vote där vi som är användare kan få vara med och rösta. Så låt mig gå till heliumvote.com och visa vad detta är för någonting. Till heliumvote.com. Jag lägger en länk i videobeskrivningen nedan så du själv kan kolla in om du vill. Som man ser här då så är Helium Vote is where the Helium community comes together and make a decision on the network. Så här kan man då vad heter det, få med och rösta som sagt, rösta för eller emot förslaget som är uppe för omröstning. Och alla förslag som man gör ska då göras via en HIP. Helium Improvement Proposal. Det kommer ju från, som på Bitcoin så heter det ju då Bitcoin Improvement Proposal och EIP, Ethereum Improvement Proposal för Ethereum. Och detta är det första skarpa förslaget som vi kommer att rösta för om man nu önskar vara med. Och då ligger det här nere och detta är HIP 39 som kallas för Redenomination. Vi ska titta lite mer på vad det innebär. Här är det första förslaget som fanns. Det var ett test bara för att se hur webbsidan funkar. Då skulle man bara rätt och slätt rösta vilken glassmak som man gillade bäst. Och den är som sagt stängd för det var ett test. Så HIP 39 Redenomination är den första skarpa. Och hur funkar det då? Jo, det är att så länge man har Helium i sin wallet så kan man vara med och rösta. Och ju fler Helium-token man har i sin wallet, ju starkare blir din röst. Så till exempel de som kör en staking node med 10 000 tokens i, de får ju väldigt kraftig röst i detta. Och det är ju som det kallas då för voting power. För att vara med och rösta där så får man betala 35 cent ungefär. Det blir en burn transaction på 35 000 data credits för att göra detta då. Så det är liksom 3 kronor eller något sånt här då om man vill vara med och rösta. Ska vi då titta lite närmare på denna? Så har det nu då kommit in ett förslag om att man ska ändra så att inte en HNT har det värde. Det kommer ju ha samma värde fast en annan storlek på värdet eller hur vi nu ska förklara det då. De vill göra en förändring som är 1000 till 1 då. Så om du idag har en Helium och den är värd ungefär $50 så får man då dela den så att man får 1000 gånger fler. För det ska motsvara det. Och $50 genom 1000 det blir ungefär 5 eller det blir 5. Cent istället. Och detta är alltså inget som har kommit ifrån Helium. Detta är ett förslag som har kommit in från en grupp olika investerare och användare och det ena med det tredje. För att läsa lite mer om hur de har tänkt och inför detta förslaget så klickar man på More Details och då kommer man till Heliums GitHub där man kan lämna sina förslag. Och detta förslaget lämnades då den 14 september av en person som kallar sig för JMF. Och det är inte en person, det är en person som har lämnat förslaget åt en grupp med investerare och användare. Och som sagt, det hela går ut på då att de vill ändra så att det blir en tusendels. Då. Man får många fler tokens när man minar i rewards. Och det kostar således många fler token att göra det man ska göra. Men det är i dollarvärde exakt lika mycket. Och anledningen till att de vill göra det då. Det har de 3 stycken har de lagt under bakgrund och motivering till varför de vill göra det. Incentive Units Bias då. Det är bland annat då att just nu så tjänar de flesta hotspots kanske i snitt 0,2 HNT per dag. Och det kanske inte är så himla sexigt och kul att göra det.
tidigare för mig som var med tidigt då, vi tjänade kanske 15, ibland 20 HNT per dag. Och det är ju lite roligare då när det trillar in lite mer. Och de kan vara lite där nu för att det blir en avstannning i växten av heliumnätverket. För att ja, man tjänar 0,2 och om ett par månader kanske vi tjänar 0,05 eller någonting i den stilen. Då. Och då låter det inte så bra. Skulle man nu då tjäna, som i detta exemplet här, en per dag, och man nu ändrar detta till, då blir det att du tjänar 1000 om dagen. Och det blir samma dollarvärde, men det låter förbaskat mycket roligare att ens miner tjänar 1000 HNT. Och det tror man då att det ska kunna vara positivt för att nätverket ska växa. Och sen är det också då andra punkten som är, det blir lite enklare. För när det blir att värdet går upp på tokenen och man ska betala eller göra någonting med det, och att det blir en jädra massa decimaler som bitcoin och så menar de att det kan vara krångligt att ha en massa decimaler. Så ska man skicka 10 dollar i bitcoin, så är det ju 0,0005 eller någonting i den stilen, vad det nu blir. Och då menar de, om man då delat den här, gjort den 1000 gånger större, så blir det betydligt enklare att det kanske blir då att man ska skicka 10,0 istället för att man ska skicka då 0,001 HNT. Och så det tredje då, bakgrundsmotiveringen, som är small token investment bias. Det är att de tror att det ska kunna vara så att många går in och köper tokens, investerar i dem när de har ett lågt pris. Man kan ju till exempel titta på shitcoinen SHIB. Nu då, som jag vet inte hur många decimaler den är, men folk köper ju miljarder av dem. Och det är ju liksom inga pengar, och det är, folk tycker att det är roligt att köpa massa. Och då växer marknadsandelen och värdet på den. Och det är också en anledning som de tror då att det kan vara en god idé att göra detta. För då blir det investerare som går in. Och för oss som har tokens och miners, så kan det bli att vi tjänar lite mer på detta. Detta är då denna gruppens bakgrund och motivering till varför de vill göra detta. Ska vi se om vi går ner och tittar lite drawbacksen då. Vad är nackdelarna med det då? Vissa tror att om man gör detta så att den blir värd i dollarvärde en tusendel av mot idag, så kan det tyckas att man gör en gimmick, bara en grej av det hela för att öka marknadsvärdet. Och det brukar tydligen var en kortlivad tanke om det då. För många tror att en coin som är värd kanske 0,005 dollar, det är bara en riktig shitcoin, för den har ju inget riktigt värde. Och det ligger lite i det, men då är det ju till motsats på vad de skriver här ovanför då. Och så finns det lite tekniska eventuella problem för detta då. Eftersom att vissa system använder HNT istället för bones för att göra sina beräkningar. Och vad är då en bone inom det här? Då får vi gå över till vad heter det? Heliums GitHub, och så får man titta lite vad de säger då om detta. Det är Helium token. One HNT is made up 100 million bones. Det är alltså då att varje HNT har en underliggande struktur, värdering, vad vi ska kalla det, av 100 miljoner sådana här ben då, som bland annat vi blir utbetalda i, för det är lite enklare för systemet att räkna i de här benen, kanske vi skulle kunna kalla det då. Så det är vad bones är. Och om vi går tillbaka till första sidan, så finns det ju då två stycken förslag eller val på dessa då. Det är man vill rösta för att man ska dela värdet med 1000, öka antalet tokens, eller om man ska rösta emot. Och så klickar man bara på den här dropplisten för att få mer information. Och då tar man helt enkelt sin wallet och skannar denna här. Eller om man använder CLI, det är inte så många som gör, så får man använda det här kommandot då. Och det är inte svårare än att skanna den, göra en helt vanlig transaktion, en utgående, som om du ska skicka tokens. Och så genomför man den och så registreras det då. Och här har vi då motsvarande då, om man vill rösta emot detta.
Och jag är inte 100% säker på om man kan använda till exempel om man har sina tokens på Binance eller om det bara är i appen. Jag skulle gissa att det är i Helios app. För det är ju andra kostnader med att använda en tredjeparts wallet eller exchange som till exempel Binance eller Crypto.com. Och men det går ju att prova om man nu har sina token där om man vill delta eller så skickar man helt enkelt ut en liten slatt till sin Helium wallet om man känner att man verkligen vill vara med och rösta. Personligen kommer jag att delta och rösta i den här. Jag vill inte påverka någon, varken säga bu eller bä om detta, så jag tänker inte säga hur jag kommer att rösta. Så det får jag hålla för mig själv. Jag tänker se om jag kan visa i appen hur det funkar här nu. Men då måste jag stänga av min kamera. Så får vi se om det funkade eller inte och spela in det på min mobil. Så vi testar det nu. Tyvärr kan jag inte spela in skärmen på min mobil när jag öppnade Heliums app. Den är skyddad mot skärminspelning så det gick inte. Men det är väldigt, väldigt enkelt. Det är bara till att gå till själva walleten. Därefter klickar man på den blåa plånboksikonen med en pil ut. Och sen så klickar man på QR-kodikonen för att skanna den här QR-koden som man väljer. Och därefter så är det bara till att klicka på Burn, tror jag det står. Där, Burn Send eller någonting sånt där. Så är det klart. Så det var inte svårare än så. Så det var allt för den här videon. Om det var någon bra information får du jättegärna klicka på gilla-knappen. Så önskar jag en fortsatt trevlig dag. Hej hej!